Så man kan också gå ner i gruvgången. Då har vi nedgångar som finns här och här borta som går ner till den lavaste punkten som är då 80 meter under oss. Det är Ludvig Öreskenstål. Och 80 meter ovanför oss här så har vi haft det första fyndet 1772. Så vi är mitt i gruven som sagt. August den starke. Och han fick inte till guld, men han fick till blåfalve av rent tillfälle. Och för det kom han i fängelse, för att han hade inte uppfyllt sitt uppdrag. Inte guld, men blåfalve. Då hade han av rent tillfälle blandat koboltoxid, som jag har där borta, alltså icke ren kobolt, utan koboltoxid, med kvartspulver och med pottaska, som är efter en eld med björkved, och så har man sodat det. Så det var under ett arbetsskifte, så kunde man göra ett hål på ungefär 1 meter, 1,10 meter. Och man brukade först tvåmansmetoder, att en höll i bålen, den andra slog på bålen. Men senare när han kallade Fredrik Böbert kom hit, så sa han: det är icke effektivt, du ska ha mera effekt. Och då fick man hålla bålen själv och slå, och så vrida den varje gång ungefär 15-17 grader. Och så fick man till den första 20 centimeter, så kunde man blåsa ut sanden. Där uppe som lyser lite grann. Så det här är, sen har den tunnel som vi har där borta, den stålgång som vi såg nyss där på andra sidan, den har brutit ner här, den har rasat ner, så det här är förstärkt nu så att vi kan gå här med gäster. Och så går det ytterligare 40 meter under ett hål här nere i det här trägolvet, så gick de ner. Och det var ju väldigt mycket trafik, det var stigaren, det vill säga arbetsledare på arbetsplatsen, som talade om när man kunde gå ut till kantina för att spisa. För upp och ner och in och ut, ni vet om det är 1000 personer som ska trafikera här i gruven, så var det väldigt mycket att göra. Så när det var bara 70-90 på slutet av gruven så var det inte så vanskligt. 5 meters djupa borrar, man har skruvar som man skruvar sig in i fjället. Så det ska hålla ganska bra för mer än 100 människor. Det redas där för att producera tryckt luft. Den gamla skorstenen från den gamla dammaskinen som stod här, den finns igen. Man kan se att om man följer Nordgruvornas vandringsled så kan man se den här skorstenen. Här glider man ner till nästa nivå. Här står det två som tar emot. Glider till nästa. Och sen längre ner i gruven så kunde man ha större avstånd, ungefär 10 meter, som man kunde slänga ner. Tog det ner till nästa och så hit till vagnarna ut ur gruvan. Det var själva gången man hade. Man skulle alltså glida ner materialet uppifrån och ner istället för att dra upp allting. Så fick man ut 6 gånger mer sten ur gruvan. Så det var den så kallade Sputnik-metoden.
Sputnik är ett gammalt russiskt ord som betyder god kamrat.